Tjena YouTube. Det är fredag och jag är på väg till gymmet. Jag ska faktiskt köra ben idag med en gammal barndomskompis. Och det blir såklart Nocco. Ställa brand. Imorgon så blir min son 3 månader. Då kommer jag göra en video med saker jag tyckte varit jobbigast första 3 månaderna. Nu när jag har varit farsa i 3 månader. Och jag har varit arbetslös under tiden, så jag har ju varit som en extra mamma till min lilla man. Och det var mer intensivt första månaden, för då var jag uppe på natten och matade honom hela tiden. Men kolla min kanal imorgon och ha en trevlig fredag och våga säga nej till våld och dumheter. Tänk långsiktigt. Från mig och Nasse. Ja, vad säger vi, Nasse?